Jo, men tjenixen på era härliga fina spiskrigar där ute, hörni. Jag tänker mig att vi ska ta och göra såsernas sås. Krämernas kräm. Jag pratar såklart om hummus. Den här härliga goda dipsåsen, du vet, som man kan doppa morot och gurka, paprika, you name it, i den. Eller så här till falafeln, eller till pitabrödet, eller till bara... Oh, oh, oh. Jag är fett taggad på att göra den, för den är fruktansvärt god. Och den är väldigt enkel, dessutom, att göra som i allt annat med matlagning. Det är väldigt enkelt, eller hur? Vad består det av? Vad innehåller det? Väldigt enkelt att besvara. 1. Det innehåller kikärtor. 2. Det innehåller en sesampasta, alltså en sesamkärnor som man bara mixar ihop. Och 3. Lite citron, lite olja, salt, kanske en vitlök. Och lite spiskummin kommer jag ha i då faktiskt också. Jag tycker det är gott. Så, enkelt sagt, den här veckan här nu. Kikärtor de här. Man kan gå två olika vägar. Antingen så kokar man först kikärtorna, men det tar mycket, mycket, mycket längre tid. Men det blir också väldigt mycket goda, eller inte nödvändigtvis goda, men det blir gott liksom. För man kan koka det med lite lök och lite med kryddor och så också för att liksom djupa till smaken av just hummusen. Eller så gör man som jag är. Jag köper lite burkkikärtor som är redo. Och sen så bara hällt av dem. Sen sköljt dem lite grann med vanligt klassiskt himmelsljus. Och sen så har man de här rackarna här. De är ju rätt så fina och härliga också. Fortfarande spänstiga. Men det finns ju som sagt, och nu är det en liten vattendel av det här. Det finns ett litet hölje här också som man kan ta från de här härliga kikärtorna. Nu är det så att jag personligen, detta är mina egna åsikter, jag tycker det känns rätt så meningslöst att kasta bort höljet. Man kan absolut göra det. Om man kokar så kokar man lite bikarbonat och grejer. Eller vad säger jag, bakpulver. Och sen så här, skakar man kring det och sen så kommer det komma upp till ytan. Så plockar man bara bort det. Eller så gör man som mig här nu och bara låter det vara kvar. Varför? För att jag tycker så här generellt, det här innehåller ju, alltså... Det är mycket fiber här i. Det är mycket protein här i också. Det är liksom höljet av själva kikärtan. Visst, det kanske inte blir extremt lika slät som det hade kunnat bli. Men det blir ändå nästintill. För allt handlar bara om att mixa den länge. Vill man ha en slät och fin och len sån här liten puré eller hummus. Då ska man bara mixa den länge, länge. Så det är det vi ska ta och göra här nu. Så, vi kommer att börja med att sätta igång med att höja alla grejer i matberedaren. Det kan vara bra faktiskt att ha en matberedare eller en stavmixer för den delen för att lyckas med det här. Men... nu sätter vi igång. Aj, jag menar, svårt är det inte. Vi kommer att börja med att ha i den rostade tahinipastan i blendern. Och har man inte tillgång till just rostad tahini så funkar vanligt lika bra. Till detta kommer vi tillsätta rejält med salt. Och sen så river vi även ner en eller två vitlöksklyftor beroende på hur mycket man gillar vitlök liksom. Därefter så slicer vi bara upp en enkel liten citronas och squeezar i den här goda juicen i blendern. Och sen kryddar vi till sist med lite spiskummin om man känner för det. Sen ska dessa bara få mixas ihop och lära känna varandra lite grann, du vet. Samtidigt som vi introducerar en annan spelare. Lite fin extra virgin olive oil för absolut åka i. Och sen så mixar vi upp detta bara någon minut eller två och skapar ner på sidorna med hjälp av en slickepott för att försäkra oss om att allt mixas jämnt. För att till slut få till och uppnå en någorlunda len och fin konsistens. Sen därefter så matar vi kikärtorna. Och här har jag två burkar kikärtor. Cirka 450 gram efter det att vi har sköljde dem. Och vi kommer dessutom tillsätta en liten skvätt himmelsjuice här. Innan vi sen bara låter detta mixa till en slät och fin hummus. Och i många recept så står det, och jag quotar, mixa 1-2 minuter. Nej, säger jag bara. Det blir bara en sån grynig massa då. Även om man kör med så här hemkokta kikärtor. För när jag mixar hummus så mixar jag länge. Säg liksom minst 4-5 minuter på full whack. För att verkligen göra den slät. Och jag tillsätter dessutom ännu mer himmelsjuice när det börjar närma sig slutet. För att dels hitta rätt konsistens men också för att göra hummusen någorlunda och lite mer porös. Det vill säga luftig. Det tycker jag nämligen en bra hummus ska vara. Så där, nu är den len och fin. Den är fortfarande en aningen grynig. Men det är så här jag gillar den. Det skapar liksom textur. Och det beror dels på att vi väljer att ta kvar just höljet eller skalet på kikärtorna när vi mixar. Men jag vägrar kasta skalet för det känns som sån waste för liksom så här ätbar mat. Den enda grejen är att du kommer aldrig uppnå samma konsistens som man hade fått om man tagit bort skalet helt. Men hej, detta är det vi har och detta är förbaskat gott. Och jag serverar såklart min hummus med lite tunnbröd och även lite andra godheter till. Det är så sjukt fint. Och det jag gillar med detta också är att jag använder mig
av rostade sesamfrön eller rostade sesamfröns paste. Men alltså det, oh, det är liksom en nötighet till den här rätten. Nu är jag glad och nöjd. Mm. Det är dessutom väldigt underskattat för lök, rödlök är också väldigt klassiskt att man har till hummus liksom. Kanske mycket så här, liksom neutralisera löken. Jag får ändå fram den här härliga fina aromen från den. Det tycker jag är väldigt trevligt och fint. Tomat, lite pickles, you name it, det är bra grejer helt enkelt. Och den här räcken här, ja men det är klart, man kan antingen ta och lägga det i en burk. Och så spara den i kylen i över en vecka typ. Eller så tar man den, lägger din plastpåse eller påse. Och sen platta till det, fryser in det. Sen kan man ha det fryset ett bra tag liksom. Det här är bara goda grejer. Klart man har lite levarbröd till för det är himla gott. Och såklart så finner ni receptet nere i bakgrunden. Nere i beskrivningen. Så vi ses till nästa video. Har ni några tips om man ska ha näst? Skriv lite kommentar. Vad är ett favorittillbehör till hummus? Lämna också en kommentar på det. För det är intressant att höra. Är det gurka, är det paprika eller är det bara falafel helt enkelt? Det var allt för mig. Tack för nu ska jag äta en hel del. Hummus. Gud vad jag är sugen på detta här. Mm. Tja. Tja.